Dagens Nyheter, redaktion Jonasson. Hej, mitt namn är Kristoffer Janvall. Jag ser ett program som ett samtal med samhället och jag var lite intresserad av terminologin i pressen kring det här terrordådet förra fredagen. Okej, kan du veta ett ögonblick bara? Ja då, absolut. Hallå, är du kvar? Ja, jag är kvar. Lyssna, jag har hört hela redaktionsmötet nu. Tre samtal på gång samtidigt här. Ja, det är ingen fara. Det är du som är in charge. Terminologin, ja. Jag funderar här kring det här terrorattentatet nu förra fredagen. Och det kallas, vet jag inte just om det kallas det i Dagens Nyheter, men jag har sett att det kallas för lastbilsattack. Det kallas för olycka och lite annat. Man, ja. Det känns nästan som man skriver om det, va? För att det låter för otäckt med terrorattacker. Det är ju så här att det är en misstänkt terrorattack än så länge. Eftersom den inte är utredd ännu. Nej, just det. Han är häktad men inte dömd. Exakt. Men där har ju nog samtliga medier slirat och faktiskt skrivit ibland terrorattack. Ja, jag har sett att det är lite inkonsekvenser. Ibland är det terror, ibland är det lastbilen som har gjort något och sådär. Ja, exakt. Men sen så är det ju också det att man varierar språket och att man kallar det för dådet ibland. Lastbilsdådet har jag sett. Mm. Lastbilsattacken eller bara attacken. Attacken mot Stockholm, attacken på Drottninggatan. Mm. Dådet på Drottninggatan. Man varierar språket helt enkelt. Olycka har jag faktiskt inte sett någonstans. För det är ju definitivt ingen olycka. Nej, det var det väl inte. Nej, jag såg någonstans, jag kommer inte exakt ihåg vad det är. Det var mest Aftonbladet och Expressen man följer egentligen. Fast de tycker jag har varit rätt hårda i sitt kanske, språk. Ja, kanske man varit. Ja. Det är lite varierande. Men finns någon konsekvens i det? Utan är det så att det ligger i vad du säger här, att det finns ingen dömd än så länge och då vill man inte skriva terrorbrottet eller terrorattacken eller så. Jo, vi skriver ju det, men det är ju fortfarande, man måste ju ändå se det som vi vet ju inte vad syftet var till 100% eftersom det inte är färdigutrett, men allting tyder på att det var en terrorattack. Ja. Det är ju, vi kan ju bara skriva det vi vet. Ja, vad skriver Dagens Nyheter då till exempel? Det har jag inte tänkt på. Ja du, vi har nog använt lite olika, men vi skriver nog misstänkt terrorattack alternativt bara terrorattack. Ja. Ja, men så har vi. Men det har varit väldigt mycket dåd och lastbilsattack och allt. Ja, för jag såg nu att det var många som var ute och diskuterade på sociala medier här och skojar man lite om att är det lastbilen som är skyldig nu och det var lastbilen som attackerar. Det måste finnas. Ja, nej, det är ju för att skilja det från annat. Jag ska bara kolla vad vi har skrivit. Terrorattack, terrordåd. Är nog de vanligaste benämningarna på det hela. Terrorattack och terrordåd. Terrorattack och terrordåd. Ja, det är nog det vanligaste jag kan se som är använt faktiskt. Ja, men jättebra. Då blev jag lite klokare. Bara ringa vidare tidningarna. Det får du göra. Ja, tack så bra. Hej, hej.